Sverige igen. Bara drygt hälften, 56% av svenska ungdomar är nöjda med sitt sexliv. Det visar en stor undersökning som Folkhälsomyndigheten gjort bland unga mellan 16 och 29 år. Nästan var tredje tjej uppgav att de blivit kränkta eller diskriminerade, och var sjunde kille uppgav samma sak. Det här är alarmerande enligt Folkhälsomyndigheten, som vill att skolan blir bättre i arbetet med könsnormer och jämställdhet. Det här skriver DN.